2341, förma till 2b, ma till 2bc. Oj, den har hamnat utanför. Så. Och ma till 2a, 2441 och ma till 2c, 2338. En lantbrukare ska inhägna en rektangulär beteshage, kanske heter det, vars ena sida utgörs av en älv. Till de tre övriga sidorna har han 300 meter i stängsel. Låt beteshagens area vara y, m, i kvadratmeter. Och två av dessa sidor x meter. Det kom bakmästaren. Okay. Bestäm y som funktion av x. Vi kan börja med den. Så jag kanske kan skriva här själva så jag vet det, så, i figuren istället. Y är lika med. Om den här är 300, hela den här. Så det måste vara under här är 300 minus 2x då. Så om vi har basen som är 300 minus 2x. Och höjden som är x då. Då är vi klart med A. Ange funktionens definitionsmängd. Oj, nu kommer det definitionsmängd igen. Så B. Defmängd. Definitionsmängd. Det betyder vi pratar bara om x. Och vi har sagt att den x kan inte vara 0. Så det måste vara större än 0. Och min kan inte vara. Den här kan. X kan inte vara. Vad blir det? Så att det blir 300. 150. Förlåt. Inte 300. 150 ska. Usch. Fan. 150 ska det vara. X. 150. Den här kan inte vara 0. Alltså den här kan inte vara 0. Då har vi ingen area. X gånger. En 0 gånger någonting är det 0. Så vi har ingen area. Det måste vara större än 0. Och den här kan inte vara 150. Därför att 300 minus 300 det är 0 också. Så det kan inte vara. Så det är vår definitionsmängd. Och sen. Vi skulle bestämma maximala area. Så ska vi väl leta efter C. Skriver vi C här. Skulle vi leta efter symmetrilinje först. Så har vi x multiplicerat med 300 minus 2x är lika med 0. Faktiskt ni kan se här redan. Alltså mellan 0 och 150. Så symmetrilinje. Ni kan visa, vi kan se redan här. Den här är vi inte intresserade av. Så har vi 2x är lika med 300. Så har vi där med 2. Så har vi x är lika med 150. Så mellan 0 och 150 är 150 dividerat med 2 är lika med 75. Det här är symmetrilinje. Jag skriver symmetri. Linje. Okej. Okay. Och där symmetrilinje kan man hitta maximala area. Varför det är maximala area? Därför att vi har negativ 2x upp till 2. När det är negativ så har vi maximal. Så. Då kan vi y är lika med. Vad blir det? 75. Så har vi 300 minus 2 gånger 75. Multiplicerar med 75. Det är våran maximala. Så har vi den här 150. 150 multiplicerar med 75. 150 multiplicerar med 75. Så har vi 11250 kvadratmeter då. 11250 enligt min miniräknare kvadratmeter. Mer än en hektar då.
Och då skulle vi bestämma mängden, värdemängden. Så här är värdemängden. Mängd. Vad har hänt där? Värdemängd, så det handlar om area. Som är, det måste vara större än 0. Men det högsta är 11 250. Alltså högre eller mindre än. Nej, mindre än eller lika med 11 250 kvadratmeter. Men det måste vara högre än 0.